Och välkomna tillbaka. Nu befinner jag mig i London. Vi kom hit igår. Vi åkte vid lunch hemifrån. Och sen var vi väl här vid runt 3:30 kanske. Och då åkte vi bara hit till lägenheten och sen gick vi ut och åt i en jättemysig iglo. Ska se om jag kan få in någon bild här kanske. Men sen så satt vi bara här. Jag är här med Gustav då. Och min mamma och pappa, lillebror och en av mina stora systrar. Så vi är här för att fira min lillebror som precis har fyllt 20. Så ja. Vi ska bara vara här över helgen. Så idag är den enda heldagen vi har. Så då tänkte vi att vi skulle gå på någon shoppingcentrum nu på förmiddagen. Och sen ska killarna ska iväg på någon rundtur med eller som handlar om, vad heter han? Jack the Ripper. Ja, Jack the Ripper. Och då ja, ska vi bara vänta på dem genom att shoppa säkert. Och sen ska vi till någon julmarknad lite senare när det blir lite mörkt. Tror att det är finare då. Sen blir det bara att gå ut och äta och gå tillbaka hit och försöka få någon timme sömn. För vi åker härifrån redan vid i natt. Jag vet inte riktigt när taxin skulle komma. Den kommer vid 3 eller någonting tror jag på natten. Så det är ju bara en dag vi har här. Men ja, tänkte att ni skulle följa med idag. Ska försöka att filma så mycket som möjligt och kanske prata lite mer än jag gjort i de andra bloggarna. Har du något att tillägga? Nej. Då ses vi snart. Nu ska vi gå, så det här blir min outfit idag. Bara ett par byxor från Stradivarius, Gustavs t-shirt, jacka från Nelly och någon gammal mössa som jag har tagit av mamma. Så nu ska vi åka till shoppingcentret. I några timmar, så nu ska vi åka vidare. De killarna ska ju på den här rundturen och vi ska bara gå runt där och kolla om det finns något annat museum eller något skoj jag hitta på det. Så ska vi bara vänta på bilen. Vandra så här. Det är lite sol idag. Det är skönt.
det är bara jag, mamma och Mikis. De andra är iväg på turen. Så nu tänkte vi gå till museet där de ska komma. Och så ska vi gå ut och äta någonstans. Vi tror att de kommer vara lite hungriga. Vi har precis smält i oss cheesecake och allting. Och jag glömde såklart att filma det innan vi började äta. Så vi ska gå och äta och sen ska vi till Hyde Park och kolla på djurmarknaden. Park, där vi ska gå på julmarknad. Ska vi bara hitta vad det är också. Men se fint ut. Mikis. Eller? Det är så fint. Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sun said it's just getting better on a... Nu är vi tillbaka i lägenheten. Alla är sjukt trötta. Så... Men jag tänkte att jag ska försöka packa min resväska nu och då kan jag visa er vad vi har köpt idag. Och du kan ju visa dina saker du har köpt idag. Yeah, well. Okej, då ska vi se här då. Vi kan börja med de här skorna. Ascoola från Bershka. Jag har ju typ såna här i vita som jag köpte i Stockholm någonstans. Men man behöver alltid ett på svarta också, kände jag. Så de ska vi ha ner i min typ redan överfulla väska. Sen köpte jag en sån här. Titta vad lite söt. Jag har en sån här svart hemma också. Men den tror jag ligger på vinden fortfarande. Kanske ska jag ta mer. Men nu köpte jag vit. Det kan vara lite fint, tänkte jag. Och den köpte jag bara på någon... Det var bara en liten kiosk eller någonting. Så. Ja. Sen köpte vi 3 stycken julkulor till vår gran. Så då ska vi se. Så, ett hjärta i något silver glittrigt. Och sen en stjärna. Titta, nu fokuserar jag på mig så. Och i samma glitter, eller vad man ska säga, så var det en snöklinga.
Vi har ju typ bara silver och vitt i vår gran. Så, kul med någonting. Nu har vi ju souvenir från London. Ah, wow! Beautiful. Yes! Du är någon annan där från London? Nej, men det vet vi. Sen köpte jag 2 stycken nya scrunchies. Ja. Oj, ska ni ha någonting eller? Ja, jag köpte 2 stycken scrunchies för att jag tappade bort min leopard som är min favorit såklart i Filippinerna, och den svarta har jag tappat bort för länge sedan. Så nu är jag två nya tarna, och de köpte jag på H&M bara. Och så köpte jag 2 stycken såna här vanliga hårband och H&M också. Kan vara bra att ha. Sen köpte jag underkläder, men jag tänker att de visar jag inte. Ja, det är bara ett rött set och ja, en svart body. Det var väl det jag köpte, tror jag. Gud, var det bara så lite? Mm. Ah, ja. Sen, då går vi vidare till Gustavs saker. Nu vill jag se upp dina saker. Ja, mm. Jag tvingar honom att köpa den här t-shirten. Tycker den är ascool. Och Friends är min favorit serie all time, så den kommer säkert sno. Sen har jag köpt skor från, vad heter märket? Timberland. Så ser de ut. Och sist men inte minst, kappa. Eller jacka. Eller ja, vad är det nu? Och den köpte de på Pull&Bear. Den är mörkgrå och lite tjockare material som kan använda nu på vintern. Mm. Nu ska vi försöka få in det här. Tack. Ni kanske vill se på något sätt. Mm. Vet inte riktigt vart jag ska ställa er. Ska vi se. Då har vi typ allt färdigpackat förutom mina necessärer som jag ska ta i sen när jag tvättar bort sminket och allt sånt. Så det är bara att ta lite här. Försöka få någon tid som eller slags som klockan är 7:15 nu, och jag tror vi ska upp vid 2 kanske. Så lär jag vara rätt trött imorgon. Men jag hoppas jag får sova lite på planet. Så man kanske orkar sig. Nu är vi trött så här. Så man orkar hålla sig vaken till kvällen på söndag. Det här funkar ju. Ja. Ingen annan funkar liksom. Ska du ta den istället? Ja.
kommer jag. Ska ni ha stängt det uppe eller? Det ska vi få. Ja, mer än så här kommer det inte hända ikväll. Så säg hejdå nu. Får ni, eller nu har ni varit med en dag i London. Bye.